Lektion 1. Navigera transport. Du kan ta en taxi, buss eller tunnelbanan. Det beror på dina preferenser. Det låter väldigt bekvämt. Jag uppskattar att ha flera alternativ. Var och en har sina fördelar. Taxi är bekvämare men kan vara ganska dyra. Jag förstår. Bussar alltså. Bussar är ekonomiska även om de kan ta längre tid på grund av frekventa stopp. Det är en rättvis poäng. Och hur är det med tunnelbanan? Tunnelbanan är vanligtvis det snabbaste sättet att navigera i en stad, vilket minimerar restiden. Att resa under jorden verkar ganska äventyrligt. Jag måste ge det ett försök. Se bara till att kontrollera rutterna innan du går ombord, eftersom vissa stationer kan stängas oväntat. Lektion 2. Bekvämligheter att tänka på. Ansluten. Det låter perfekt. Finns det några specifika bekvämligheter jag bör leta efter i boende? Vilken tankeväckande fråga. Jag rekommenderar att du kollar efter inkluderade frukostalternativ. En gratis frukost skulle verkligen göra morgnarna enklare. Verkligen. Dessutom, leta efter bekvämligheter som wifi och tvättservice också. Wifi är avgörande nu för tiden. Det kan göra stor skillnad, särskilt i arbetsrelaterade frågor. Absolut. Jag tycker också att ett bra läge är viktigt för enkel åtkomst till attraktioner. Ett centralt läge skulle definitivt förbättra vår upplevelse. Slutligen kan du överväga att läsa recensioner för att mäta tidigare gästers upplevelser. En utmärkt poäng. Jag ska göra det för att vår vistelse ska bli trevlig. Lektion 3. Familjekonversationer. Inget rykte att förlora. Nightingales familj blev förskräckt av hennes planer. Sådana ambitioner var faktiskt ganska okonventionella för sin tid. Hennes ambitioner utmanade samhällsnormer på ett anmärkningsvärt sätt. Det är fascinerande hur en persons beslutsamhet kan påverka en hel familjs syn. Mycket sant. De måste ha känt en blandning av rädsla och stolthet över hennes val. Hur härligt komplex familjedynamik kan vara. Jag håller med. Det får en att reflektera över sin egen familjs drömmar. Och vikten av att stödja dem, även när de verkar skrämmande. Exakt. Nightingales berättelse är en kraftfull påminnelse om mod. Lektion 4. Extra hjälp. Finns det något annat jag kan hjälpa dig med? Faktiskt, har du några extra vävnader? Jag verkar ha en rinnande näsa. Självklart. Varsågod. Du vet, det verkar ganska ihållande. Det är det verkligen. Jag måste vara allergisk mot något i luften. Kanske är det pollen från de vackra blommorna utanför. De är fantastiska, men de kostar. Eller hur? Absolut. Det är som om skönhet alltid har sitt pris. Jag antar att det är sant i många aspekter av livet. Föreslår du att vi alla borde ha en skönhetsbudget? Lektion 5. Vädret i Sydamerika. Inte än. Vad skulle du föreslå för Sydamerika? I allmänhet är vädret trevligt från juni till september. Intressant. Det brukar vara vintertid där, eller hur? Ja, men det är mycket varmare i länder som Brasilien. Jag förstår. Ska man packa sommarkläder istället? Exakt. Men en lätt tröja kan vara praktiskt för de svalare kvällarna. Det låter ganska praktiskt. Vilka aktiviteter skulle du rekommendera?
Att vandra i bergen och utforska de livliga städerna skulle vara perfekt. Det låter förtjusande. Nu, hur är det med maten? Lektion 6. Bokningsändringar. Från den 12 till den 17 juli. Utmärkt. Vänligen gör ändringarna i min bokning. Visst vill du ha ett bekräftelsemail efteråt? Det skulle vara till stor hjälp. Tack. Du är varmt välkommen. Kommer du att delta i några evenemang under din vistelse? Ja, jag har flera planerade. Jag hör att festivalerna är ett spektakel. Det är de verkligen. Kulturella fester ger en underbar touch till resan. Absolut. Det skapar oförglömliga minnen. Har du någon favoritfestival du ser fram emot? Lektion 7. Resedatum. Vilka datum vill du boka för? Jag kommer att anlända den 15 juli och stanna i en vecka. Det låter perfekt. Har du funderat på din resplan? Jag har en grov översikt, men jag skulle uppskatta några förslag. Vad sägs om att utforska kustområdena? Stränderna är hisnande. Det låter underbart. Jag älskar havet. Jag tror att du också skulle njuta av de lokala skaldjuren. Jag är ganska förtjust i skaldjur. Det verkar vara en match gjord i himlen. Ganska verkligen. Ska jag säkra en bungalow vid stranden? Lektion 8. Njut av stranden. Det låter perfekt. Jag älskar stranden. Hur lång tid tar det att komma dit? Cirka 2 timmar med bil, beroende på trafiken. Det är ganska rimligt. Jag kan knappt vänta. Har du någon favoritstrandaktivitet? Jag tycker om att simma, men jag älskar också att bara slappa med en bra bok. Det låter som om du har den perfekta stranddagen planerad. Ganska så. Ingenting som ljudet av vågor för att lugna själen. Jag håller helt med. Låt oss packa lite snacks. Lektion 9. Hjälp idag. God morgon. Hur kan jag hjälpa dig idag? God morgon. Jag har problem med en hemsida. Vad verkar vara problemet med det? Det verkar inte acceptera mitt lösenord. Det kan vara ganska frustrerande. Har du försökt återställa den? Jag har, men jag får fortfarande ett felmeddelande. Låt oss se om vi kan felsöka det tillsammans, ska vi? Det skulle vara underbart. Tack för din hjälp. Det är mitt nöje. Jag tycker om att lösa problem, särskilt dessa små mysterier. Lektion 10. Matvariation. Ja, det kommer att säkerställa ett bra utbud av mat. För alla att njuta av. Absolut. Variation tenderar att excitera gommen. Tänk dig en buffé där alla hittar något härligt. Det är drömmen. Vad sägs om dessertalternativ? Ett urval av kakor och bakverk skulle säkert höja upplevelsen. Jag är ganska sugen på bakverk. Lite överseende gör aldrig ont. Håller med. Livet är för kort för att hoppa över efterrätten, tror du inte? Verkligen. Jag kommer gärna att anamma den filosofin. Nu är det avgjort. En fest är i vår framtid. Lektion 11. Camping eller hotell? 2 veckor låter bra. Ska vi campa eller bo på hotell längs vägen? Camping kan erbjuda en unik upplevelse, men hotell ger komfort. Det är sant.
Jag föreställer mig att balansera båda kan vara perfekt. Kanske börja med camping och avsluta på ett mysigt hotell. Låter som en perfekt plan. En blandning av äventyr och avkoppling. Exakt. Natur under dagen och mjuka sängar på natten. Jag måste erkänna att jag älskar att somna och lyssna på naturen. Det är verkligen en magisk upplevelse. Jag är ganska övertygad nu. Då har vi vår plan. Lektion 12. Nästa gång. Det är synd. Kanske nästa gång. Definitivt. Njut av din dag. Tack, jag uppskattar den känslan. Vad är dina planer för resten av dagen? Jag tänker komma ikapp lite läsning medan jag njuter av en kopp kaffe. Det låter förtjusande. Vilken bok läser du för närvarande? Det är en mystisk roman som har fångat min uppmärksamhet. Mysterier kan vara ganska fängslande. Jag hoppas att du tycker om det. Tack! Om jag upptäcker några spännande vändningar kommer jag att dela dem med dig. Lektion 13. Utforska Yellowstone. Yellowstone nationalpark, Rocky Mountains i Nordamerika är hisnande. Det är de verkligen. Landskapen är otroligt varierande. Gejsrar och varma källor är fascinerande naturliga underverk. Ja, och djurlivet är också ganska anmärkningsvärt. Har du haft möjlighet att besöka någon nationalpark? Jag besökte den förra sommaren och det var en oförglömlig upplevelse. Jag kan bara föreställa mig. Naturen har ett sätt att imponera på oss. Verkligen. Det är viktigt att bevara dessa vackra platser för kommande generationer. En välförtjänt känsla. Lektion 14. Nyårsnedräkning. Följ med mig i nedräkningen på nyårsafton. Jag skulle bli glad. Det här låter spännande. 10, 9, 8, 7, E. Är du redo för det stora ögonblicket? Jag är helt redo. Det här kommer att bli spännande. 6, 5, 4, O. Föreställ dig bara spänningen i luften. Atmosfären är elektrifierande. Jag kan knappt vänta med att fira. 3, 2, A. Har du förberett dina önskemål Verkligen. för det nya Jag har en året? hel lista redo att gå. 1. Och nytt år! Låt firandet börja. Lektion 15. Budgetvänlig mat. Förstod det. Vad sägs om mat? Några förslag på att äta på en budget när du reser? Visst, street food är ofta ett fantastiskt alternativ. Street food kan vara både härligt och billigt. Vilka rätter rekommenderar du? Tacos, crepes och dumplings är vanligtvis publiknjutare. De låter läckra. Dessutom kan lokala marknader erbjuda bra val. Verkligen, och de ger ofta en smak av områdets kultur. Har du ätit på en lokal marknad förut? Ja, jag hittade en gång en dold pärla som säljer de bästa falafelomslagen. Jag ska hålla ögonen öppna efter liknande skatter. Lektion 16. Utforska lokala attraktioner. Sevärdheter i närheten. Det är sant. Det skulle vara trevligt att utforska några lokala landmärken och njuta av landskapet. Absolut. Det är något speciellt med att fördjupa sig i den lokala kulturen. Kanske kan vi ta en vandringstur. Det låter underbart. Vandringsturer avslöjar ofta dolda pärlor.
Jag håller med! Plus, de tillåter oss att träffa människor som känner området väl. Verkligen. Har du besökt några anmärkningsvärda landmärken tidigare? Ja, jag såg en gång en fantastisk katedral som visade otrolig arkitektur. Vilken fantastisk upplevelse. Jag skulle bli glad att upptäcka något liknande. Låt oss planera vår resplan eftertänksamt. Lektion 17. Gemenskapens ansträngningar. Vi måste få dessa gruvor ur jorden i Quito och Huambo-regionen. Det låter som en riktig uppgift. Hur engagerade du dig i detta initiativ? Jag tillbringade en morgon med ett litet team från Hallow. Det måste ha varit en ögonöppnande upplevelse. Det var faktiskt upplysande att se hur samhällsinsatser hjälper miljön. Jag beundrar sådana initiativ. De främjar hållbarhet och medvetenhet. Exakt. Det är hjärtvärmande att bevittna samarbetsinsatser för en god sak. Låt oss fortsätta att stödja sådana ansträngningar, vad vi än kan. Absolut. Varje liten bit hjälper och tillsammans kan vi göra skillnad. Lektion 18. Shoppingupplevelse. Ska kolla in den butiken också. Du borde. Deras kundservice är enastående. Jag uppskattar bra kundservice. Det förbättrar shoppingupplevelsen oerhört. Verkligen. När kunderna känner sig värderade är de mer benägna att återvända. Vilka specifika artiklar säljer de som du rekommenderar? De har ett härligt urval av handgjorda hantverk och lokala varor. Det låter spännande. Jag har en förkärlek för unika och lokalt tillverkade produkter. Du kommer att älska det. Jag försäkrar dig. Se fram emot att besöka butiken. Lektion 19. Söker stil. Vilka färger behöver du för ditt projekt? Jag letar efter ljusa färger, som blått. Ljusa färger väcker verkligen en känsla av glädje och energi. Exakt. Blå är mångsidig och passar bra med så många andra färger. Det är verkligen ett klassiskt val. Vilken nyans av blått föredrar du? Jag föredrar en levande koboltblå. Det gör ett slående uttalande. Det är ett fantastiskt urval. Det kommer att ge en vacker touch till ditt projekt. Tack. Jag kan inte vänta mig att se slutresultatet med den färgpaletten. Jag ser fram emot att se din kreativitet blomstra. Lektion 20. Mikrofonmoment. Herr Cavett tog mikrofonen och bleknade vid åsynen av hundratals kvinnor. Det måste ha varit en överväldigande upplevelse för honom. Verkligen. Föreställ dig spänningen och ångesten han måste ha känt. Lyckades han hålla ett bra tal? Först snubblade han, men sedan fann han sitt förtroende. Det är ganska imponerande. Har publiken reagerat positivt? De hejade på honom, vilket verkligen hjälpte. Det är anmärkningsvärt hur uppmuntran kan förändra atmosfären. Ganska så. Har du någonsin mött en liknande situation? Lektion 21. Kolla in det. Jag kanske måste kolla in det. Definitivt. Du kommer inte bli besviken. Vad kan jag förvänta mig när jag besöker? En charmig atmosfär med härliga snacks och drycker. Det låter frestande. Några signaturartiklar jag borde prova. Deras chokladkaka är känd. Du kanske vill ha en skiva. Är det verkligen så bra? Absolut.
Många hävdar att det förändrar livet. Nu har du väckt mitt intresse. Jag ska gå idag. Lektion 22. Kirurgisk stöd. Innan min operation kommer min mamma att följa med mig. Det är underbart. Det är alltid skönt att ha stöd. Verkligen. Sjuksköterskorna tar min temperatur i förväg. De ser generellt till att allas hälsa är optimal, eller hur? Exakt. Det underlättar sinnet att ha sådana kontroller. Hur mår du inför operationen? En blandning av spänning och nervositet måste jag säga. Det är förståeligt. Vad sägs om en distraktion? Ja, kanske ska jag titta på en serie innan den stora dagen. Lektion 23. Incheckning sen på natten. Jag hörde nyligen att för sen incheckning på natten, det finns ingen extra kostnad. Är det sant? Absolut. Många hotell erbjuder den flexibiliteten för sina gäster. Det är ganska bekvämt, tror du inte? Det sparar faktiskt mycket krångel. Jag oroar mig alltid för oväntade avgifter när jag reser. Jag förstår din oro. Det är viktigt att fråga om eventuella avgifter i förväg. Exakt. Jag föredrar också att veta att jag har alternativ tillgängliga om mitt flyg är försenat. Exakt. Sena ankomster är ofta oundvikliga, särskilt med dagens resescheman. Så, vad tycker du om att bo på ett hotell som välkomnar sen incheckning utan extra avgifter? Jag tycker att det är ett fantastiskt val. Det kan förbättra den totala reseupplevelsen. Jag måste hålla med. Det lägger till ett extra lager av komfort att veta att man kan komma fram utan ekonomisk påföljd. Lektion 24. Hiroshimas fredsmuseum. Har du hört talas om fredsmuseet i Hiroshima? Den visar objekt som lämnats av explosionen. Ja, jag tycker att det är ganska fascinerande. Det är anmärkningsvärt hur historien kan lära oss genom sådana artefakter. Verkligen. Det fungerar som en gripande påminnelse om det förflutna. Kan du tänka dig att bevittna en sådan händelse? Det skulle vara en djupt känslomässig upplevelse. Museets syfte är att främja fred och förståelse. Absolut. Det är viktigt att framtida generationer lär sig om konsekvenserna av krig. Jag håller med. Jag tror att besöka sådana platser hjälper till att införa en känsla av ansvar i oss. För att inte tala om, det uppmuntrar meningsfulla samtal om hur vi kan förhindra liknande tragedier i framtiden. Exakt. Sådana museer handlar inte bara om att visa föremål. De handlar om att främja empati och medvetenhet. Bahia och medvetenhet. Dessutom skulle det vara fascinerande att se hur samhället har återuppbyggt sig sedan den tragiska dagen. Lektion 25. Färska val. Jag tror att det är dags att diskutera vår matinköpslista. Ska vi börja med frukt och grönsaker? Det låter utmärkt. Färska råvaror är viktiga och det kan förbättra våra måltider avsevärt. Jag håller helt och hållet med. Vad sägs om att vi överväger några säsongsbetonade frukter för att säkerställa bästa smak? Absolut. Säsongsbetonade frukter smakar inte bara bättre utan tenderar också att vara billigare. Exakt. Dessutom kommer att lägga till några färgglada grönsaker att lysa upp våra tallrikar, tror du inte? Ja, verkligen. Elegant presentation kan höja även de enklaste rätterna. Dessutom bör vi inte glömma skafferihäftklamrar. De är avgörande för matlagning. Du har rätt. Föremål som korn, bönor och kryddor är ryggraden i många härliga recept.
så ska vi också göra en lista över vad vi redan har hemma. Detta hjälper oss att undvika dubbletter. Lektion 26. Ärendeäventyret. God dag, är du redo för vårt äventyr idag? Det är jag verkligen. Jag måste göra några ärenden efteråt. Fantastiskt! Ska jag köra dig till museet då? Ja, det låter perfekt. Vilken tid ska vi träffas? Vad sägs om klockan 11 på morgonen? Det fungerar bra för mig. Jättebra! Jag hoppas att du har en lista över ärenden du behöver utföra. Självklart. Jag vill inte glömma något avgörande. Utmärkt planering. Jag beundrar dina organisatoriska färdigheter. Lektion 27. Modefynd. Har du märkt att den nya butiken i centrum har ett brett utbud av kläder? Ja, jag har hört talas om det. De tillgodoser både män och kvinnor, gör de inte? Exakt. Det verkar som om de har något för alla. Jag är särskilt intresserad av deras tillbehörsval. Tillbehör kan verkligen höja en outfit. Ska vi besöka den i helgen? Jag skulle njuta av det oerhört. Kanske kan vi också göra en lista över vad vi letar efter medan vi är där. Det är en fantastisk idé. Jag skulle inte vilja bli distraherad. Eller så kan vi sluta med 100 olika saker som vi inte behöver. Lektion 28. Kulinariskt experiment. Jag upptäckte ett nytt recept online och jag är ganska upphetsad över det. Det låter härligt. Vilken typ av maträtt är det? Det är en gourmetpastarätt som kräver några ovanliga ingredienser. Jag älskar en bra utmaning i köket. Jag skulle gärna prova det med dig. Underbart. Ska vi samla alla nödvändiga ingredienser tillsammans? Då tillsammans. Jag är säker på att jag kan hjälpa till med det. Kanske kan vi göra det till ett roligt matlagningsevenemang. Absolut. Jag njuter av ett gott skratt när jag lagar mat. Det kommer att bli ett kulinariskt äventyr att komma ihåg. Lektion 29. Hälsoskörd. Det är viktigt att vi har ett överflöd av frukt och grönsaker i vår kost. Jag kunde inte hålla med mer. De är avgörande för vår hälsa. Känner du till några närliggande marknader där vi kan köpa färskvaror? Ja, det finns en härlig bondemarknad som säljer ekologiska produkter. Perfekt! När ska vi åka? Vad sägs om lördagsmorgonen? Det skulle fungera fantastiskt för mig. Låt oss göra en lista så att vi inte förbiser något viktigt. Håll med! Jag ser fram emot vår hälsosamma shoppingrunda. Lektion 30. Taxi till flygplatsen. Jättebra! Jag måste ta en taxi till flygplatsen. Jag kan hjälpa dig med det. När är ditt flyg planerat? Den är inställd på att avgå om ungefär 1 timme. Du borde skynda dig då. Har du bokat din taxi i förväg? Det har jag tyvärr inte. Tycker du att det är för sent? Inte nödvändigtvis. Det finns fortfarande lite tid. Låt oss försöka ringa efter en omedelbart. Låter som en klok plan. Har du någon favorittaxitjänst? Ja, jag rekommenderar att du använder Yellow Cab-företaget. De är ganska pålitliga. Utmärkt val. Att erbjuda snabb service är vad de gör bäst. Lektion 31. Demokratisk dans. Tänk dig att försöka få en elefant att dansa genom ett minfält. Det låter helt löjligt. Hur skulle man ens börja en sådan uppgift?
Nåväl, man kan hävda att det skulle kräva ett demokratiskt förhållningssätt. Ett demokratiskt förhållningssätt för en elefant. Det låter mest märkligt. Verkligen. Det skulle innebära att man röstade om den bästa vägen och dansstegen. Kanske skulle vi kunna bilda en kommitté. Möten skulle vara ganska underhållande. Jag kan bara föreställa mig de protokoll som är fyllda med allvarliga överväganden om bålens rörelser. Och debatter om lämpliga kranskor för elefanten. Absolut. Vem visste att dansa med en elefant kunde vara så komplicerat? Lektion 32. Vinterkläder. Min syster tar på sig hatt och vantar varje vinter. Det är viktigt för att hålla sig varm, särskilt under frostiga dagar. Verkligen. Min mamma insisterar alltid på att bära sin favorithalsduk. Vilken färg är hennes favorithalsduk? Det är en levande röd, ganska slående mot den vita snön. Rött måste passa henne snyggt. Har hon många halsdukar? Hon har samlat en variation genom åren, var och en med en unik historia. Att samla berättelser tillsammans med halsdukar låter härligt. Det gör verkligen vintern roligare för henne. Lektion 33. Mysig bokning. Har du bokat ditt boende än? Ja, jag hittade ett mysigt hotell i hjärtat av staden. Det låter härligt. Är det ett boutiquehotell eller är det en del av en kedja? Det är ett boutiquehotell. Varje rum har en unik inredning som återspeglar den lokala kulturen. Så härligt. Jag kan bara föreställa mig charmen det utstrålar. Har ni sett några bilder? Verkligen. Jag har. Rummen är utsmyckade med udda konstverk och vintagemöbler. Låter som den perfekta Instagram-möjligheten. Planerar du att fånga varje hörn? Absolut. Jag hör att kaffet i hotellets lobby också är utsökt. Menar du att säga till mig att du aldrig får lämna? Lektion 34. Ensam utforskning. Har du någonsin funderat på att resa ensam? Egentligen funderar jag på att åka på ett soloäventyr snart. Det låter spännande, befriande. Vad är din destination? Jag funderar på att resa till bergen för lite vandring och ensamhet. Bergen! Det verkar som om du vill omfamna naturens lugn. Exakt. Faktiskt. Det är en reträtt från det livliga stadslivet. Att resa ensam har sitt tilltal, eller hur? Det gör det verkligen. Det är något befriande med att inte ha någon fast resplan. Jag kan bara föreställa mig hur upplevelsen skulle fördjupa din självmedvetenhet. Lektion 35. Morgonritualer. God morgon! Har du fått ditt kaffe än? Ja, det är min väckningsritual. Det finns inget riktigt som det. Jag håller med. En god kopp kaffe kan göra eller bryta en morgon. Verkligen. Jag känner mig ofta som en zombie innan min första klunk. En koffeinomvandling, om du vill. Vilken är din favorittyp? Jag är förtjust i en rik espresso, men jag njuter av en krämig cappuccino ibland. Du verkar ha en ganska sofistikerad palett. Tack. Jag tror att kaffedrickning borde vara en upplevelse, inte en nödvändighet. Jag kunde inte hålla med mer. Så, vad är dina brygghemligheter?